Ramsele. Hej Melina. Hej. Hej Ramsele, var ligger det nu? Det ligger ungefär 20 mil från Sundsvall. Jo, norr om Sundsvall? Ja. Ja, nu är vi norröver igen, vad skönt. Vet du varmt det är där du är? Ja, det kanske är 17 grader eller någonting. 17 grader eller någonting. Ja. Mm. Vi har en slags medeltemperatur annars på 22,7, lite längre ner. Men nu drog du ner det lite grann. Du, ja. Melina. Ja. Du åker runt på konserter. Ja. Vad är det du lyssnar på? Jag lyssnar på, ja, allting från typ EMD till Slipknot. Ja. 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 Men vad heter det? Det är något alldeles speciellt som du vill berätta om, eller hur? Ja, jag och min syster och hennes pojkvän var nere och såg Kiss i juni. Hur var det? Det var jättegrymt, fast vi blev typ hemlösa en natt i Stockholm. Jaha. Ja, för att vi typ skulle bo hos min systers pojkväns släktingar. Ja. Men, och vi hade bestämt med dem och allting, men sen när vi kom dit så var det ingen som svarade på telefon eller någonting. Vad gjorde ni då? Ja, jag har en morbror som bor i Åkersberga, några mil ifrån, alltså längre bort ifrån Stockholm, som ställde upp han och hans tjej, så vi fick bo där. Vilken tur! Ja. Så ni var alldeles rådlösa annars här i storstan? Ja, vi satt ju hela natten och försökte ringa. Nej, vad hemskt! Ja. Men du, jag tänkte att du var på Kissen då. Du, hur gammal är du, Melina? Jag ska fylla 15. Du ska fylla 15. De är ju inte sådär stört unga, de där killarna i Kiss. Nej. Nej. Varför gillar du dem så mycket? Jag vet inte. Jag har bara... Det känns som om de har funnits alltid där när jag har växt upp. Så här. Så att om min mamma och min syster har lyssnat på dem. Så att det har blivit att jag också har fastnat för dem. Men din mamma är ett Kiss-fan. Ja. Och du också. Ja. Men ville mamma inte hänga med på konserten? Jo, men hon jobbade. Hon har en egen restaurang och så. Okej, hade du tagit med henne annars, tror du? Ja, det hade jag. Ja, schysst. Vad roligt. Men Melina, ja, men vilken tur att det löste sig för idag. Ja. Verkligen. Tack, ja. Tack till dem som räddade dig där. Ja. Melina, ha det så bra. Ja, detsamma. Ja, hej. Hej då. Hej, Melina.